Hej och varmt välkomna till detta webbinar som vi kommer ha här under närmsta halvtimme, 45 minuterna. Vi har valt att kalla det här webbinariet Migrera till Business Next, enkel väg till molnbaserad effektivitet. Och vi som kommer hålla i webbinariet är jag, Amanda Hansson, som är konsult inom ERP och då framförallt inom Visma Business, men nu också senaste året har jag fokuserat mycket på Business Next då, som vi kommer prata om här idag. Och med mig har jag Filip. Filip Haak heter jag, jobbar precis som Amanda också som ERP-konsult med fokus på Visma Business och även Business Next. Yes. Vi hoppar över här till agendan då. Vi kommer dels gå in på vad Business Next är. Många av er har säkert frågor och funderingar vad detta är för typ av system. Vi kommer prata om vad som är nytt med Business Next, där vi kommer utgå ifrån vad som skiljer Visma Business åt mot Business Next. Och vi kommer också gå in på hur ett sånt här migreringsprojekt går till när man lyfter upp sitt affärssystem Visma Business till Business Next. Yes. Amanda, du kan väl dra lite om Business Next då? Ja, så flera av er har säkert hört talas om Business Next, kanske varit med på något webbinar tidigare eller fått information på annat håll. Men kortfattat så står Business Next för nästa generation av Visma Business. Och Visma Business är ett av Nordens mest använda ERP-system. Och Business Next då är en molnbaserad uppföljare till det här systemet. Och har strukturen och databasmodellen som Visma Business har, men allt som kommer med molnet med automatiseringsmöjligheter och ny funktionalitet som vi kommer gå in på här under det här webbinariet som tillkommer. Jag tänkte att vi kan titta på den här bilden som visar Business Next DNA just för att få en bild av vad Business Next är. Och som jag nämnde där så är det ju den bygger ju på Visma Business i grunden och det innebär ju att det är en välkänd och beprövad datamodell som Business Next är byggd utifrån. Och det innebär även för dig som använder Visma Business idag att en hög återanvändningsgrad av kompetensen, du kommer känna igen dig väl i systemet och med skillnader såklart att det är ett mer modernt och användarvänligt webbgränssnitt såklart då, i och med att det blir en molnprodukt. Det är ett flexibelt, effektivt, snabbt och skalbart system så det behåller den här flexibiliteten som vi har från Visma Business att du kan bygga dina egna flöden och processer i systemet. Så vi har de här tabellerna och vyerna som vi har i Visma Business, men att du kan anpassa systemet efter hur din verksamhet ser ut och inte tvärtom då. Sen finns det såklart ett standarduppsätt som man kan utgå ifrån och sen finns de här möjligheterna att justera systemet så som din verksamhet fungerar helt enkelt. Och i Business Next så har du då möjligheten att växa som bolag då, om det skulle vara planen framåt, så det är bra att veta om. Och sen har vi då också enkel migrering av data och det menar vi med att det finns ett migreringsverktyg som Visma har tagit fram för att migrera från Visma Business till Business Next. Och då innebär det att det blir ju inte alls i omfattning av att implementera ett nytt ERP-system utan mer i omfattning av en uppgradering som många av er säkert är vana vid i Visma Business. Men att det tillkommer vissa saker man behöver se över såklart när man migrerar till Business Next som vi kommer komma in på här senare. Så de tänkte jag lyfta här så kommer vi komma in även på de andra delarna lite senare här i webbinariet. Den här bilden vill vi lyfta bara för att visa att
Business Next är igång och rullar idag, även om det är en ny produkt hos Visma som lanseras nu under hösten i Sverige. Så är det igång och rullar och ni kan se användningen här då. Det är framförallt norska kunder just nu, men vi har även svenska kunder som vi har migrerat och håller på att migrera. Och anledningen till att det är flest norska kunder än så länge är för att det lanserades i Norge våren 2023, så det har varit igång ett tag. Och det är samma system som vi använder även i Sverige, men under senaste året, 1,5 året, har det varit mer fokus på de här Sverigespecifika delarna i systemet, att utveckla dem då. Till exempel har ju vi en annan momsrapport och andra typer av importer som de har utvecklat det senaste året. Så systemet i grunden har ändå varit uppe ett tag och rullat. Ja. Så som ni nu vid det här laget har fått till er, så är ju Business Next ett molnbaserat affärssystem, och det kommer ju med ett gäng olika fördelar och ligga i molnet. Och jag tänkte berätta om några av de fördelarna som kommer med att man går upp i molnet. Dels tillgängligheten till systemet. Har man till exempel resande säljare som ofta är ute till fots och träffar kunder, så underlättar det ju väldigt mycket när man enkelt kan koppla upp sig till Business Next direkt i valfri webbläsare så länge man har internetuppkoppling. Man slipper ju då fjärrskrivbordet som många av er är bekanta vid, att man kopplar upp sig på ett fjärrskrivbord för att komma åt sin server där man har Visma Business installerat på. Minskade kostnader är ju också en sån del som kommer med att man går upp i molnet. När man har ett molnbaserat system så är det ju flera kunder, kan man säga, som delar på den här stora driftkostnaden, där man lagrar all data och har servrarna. Business Next innebär ju då att man behöver inte ha några egna servrar. Det leder ju också till att man inte har de driftkostnaderna som man har idag, där man till exempel behöver ansvara för att säkerställa att brandväggar är up to date och uppgradera servrarna till nyare servrar varannat år. Så det är ju en sån grej som kommer med ett molnbaserat system. OSR och AutoPay är också sådana två produkter som det ingår i Business Next. Och där är det ett obegränsat antal användare som man kan få tillgång till då. Så man betalar inte per användare utan obegränsat antal ingår. Och då är det OSR Smart där man kan bygga egna rapporter utifrån den data man behöver visualisera i rapporterna då. Amanda var inne på det också tidigare, att det är ju en lägre investering att gå till Business Next än att byta till ett helt nytt ERP. Mycket beror ju på att Visma har tagit fram det här migreringsverktyget åt oss för att vi enkelt ska kunna flytta upp den data ni har i Visma Business idag upp till molnet och Business Next då. Inga fler uppgraderingar. Många av er gör ju uppgraderingar varannat år av Visma Business för att ha tillgång till senaste funktionaliteten. Men också är IT-säkerheten en aspekt till varför man vill uppgradera systemet. Till exempel att man gör serverbyten i samband med en uppgradering då. Säker drift är en annan sån grej som kommer med molnbaserade affärssystem. Ansvaret flyttas ju någonstans från eran IT-avdelning eller driftpartner till Visma. Och Visma skulle jag säga är kanske vassast i Europa, men definitivt vassast på marknaden i Norden när det gäller just IT-säkerheten. Ny teknik, det är ju sånt som kommer löpande i molnbaserade affärssystem. Visma uppgraderar Business Next, kan man säga, varje vecka där de släpper nya patcher, ny funktionalitet, och där har vi konsulter också ett bra forum där vi kan
lyfta upp nya utvecklingspunkter som vi har fått in från kunder och även pusha upp sånt som vi anser är ganska hög prio på. Så man behöver alltså inte vänta i 1 år till Visma släpper nästa variation av Visma Business, utan det kommer löpande ny funktionalitet i systemet. En annan bra grej att nämna är att Business Next har ett kraftfullt API. Har man integrationer idag till Visma Business så är det inga problem att integrera Business Next till motsvarande till de systemen som ni nyttjar idag då. Och har man IT-personal internt på bolaget så får de också möjligheten att bygga integrationerna själva. Tidigare var det så att man behövde vara Visma Business-certifierad konsult för att få lov att bygga integrationer mot Visma Business. Det behöver man inte nu då via detta nya API som finns i Business Next. AI är också en sån grej som florerar. Det är väldigt många verksamheter som börjat nyttja AI och där följer Visma också det spåret att man börjar nyttja mer AI i systemet för att dels automatisera sådana saker som man kan uppleva är repetitiva. Man har också byggt in en chatbot direkt i systemet som jag kommer prata lite mer om sen framåt, och det finns ett par andra saker där man nyttjar AI då. Yes. Nu tror jag ni ska få upp en fråga här. Har ni en molnstrategi i er verksamhet, det vill säga en ambition om att röra er mer mot molnbaserade IT-system vid kommande investeringar? Där kan ni svara ja, nej eller vet inte. Och så kan ni skicka in rösten. Vi går vidare. Yes. Ny funktionalitet då. Det här gränssnittet, det är Business Next. Här har vi startsidan och ni känner säkert igen att i Visma Business så brukar man också vilja ha lite olika uppgifter på startsidan som man kan ta action på. Men det är ett nytt gränssnitt är det, och det är ett väldigt stort lyft som har gjorts i Business Next. Här har vi också exempel på den här chattbotten där jag har ställt en fråga till ChatGPT, Business Next ChatGPT, och då gör den uppslag i användarmanualen den finns ju faktiskt i Visma Business också, den här användarmanualen, men den är lite mer svår att få tillgång till och det är ofta svårt att hitta det exakta svaret man söker efter. Så här har jag skrivit en fråga, hur vänder jag på en bunt? Och så får man då ett par olika steg på hur man som användare går tillväga för att vända på en bunt. Det finns också möjlighet att bli inkopplad direkt till sin partner också, Excitec då, om man behöver en mänsklig person som svarar på frågan om det är lite mer komplexare eller om man är osäker på om det här verkligen stämmer. Och det här är någonting som övas upp löpande i systemet ju mer användare som börjar nyttja den här funktionaliteten, och den blir allt mer träffsäker i sina svar. Vi hoppar vidare. En annan sak som skiljer sig lite åt mellan Visma Business och Business Next är ju de här olika processerna som kanske är lite tungrodda, till exempel regenerering av lagsaldo eller stora faktureringar som man som kund gör kanske veckovis eller dagligen. De processerna läggs i bakgrunden och man kan fortsätta arbeta vidare i systemet. Idag i Visma Business till exempel så måste man sitta och vänta på att de här processerna ska bli klara. Det behöver man inte i Business Next, utan man får en notifikation när den processen som man har startat igång är färdig. Vilket jag tycker är ett väldigt stort lyft från Visma Business.
Det här känner nog många igen sig i. Verifikationsregistret. Detta är inne från Visma Business och det här tog jag mest med som en bild för att jämföra hur ett sådant flöde ser ut i Business Next. Vi har till exempel här i uppdaterade buntar. Här har vi uppdaterade buntar och så kan man söka fram verifikat. Det är egentligen den grundläggande funktionaliteten som finns i det här flödet. Business Next. Ja, på ett ganska likt sätt i uppdaterade buntar. Vi har de uppdaterade buntarna och vi har även möjlighet att söka fram verifikaten. Så mycket av den logiken och processerna i Business Next är ju väldigt likt Visma Business på väldigt många ställen, även om det är ett nytt uppdaterat gränssnitt. Designmodulen, det är också en sån grej som gör Business Next ett väldigt flexibelt affärssystem. Precis som Visma Business så finns designmodulen kvar. Du som användare kan skapa egna vyer där man kan lägga till olika tabeller och bygga upp olika processer för att stödja verksamhetens egna processer i så stor utsträckning det går. När man kommer igång med Business Next så är det ju de standardflödena och best practice-processerna som är framtagna för att passa så många branscher och så många kunder som möjligt. Men som många vet så är Visma Business stora styrka att man faktiskt har möjligheten att designa om olika flöden. Så du som användare och har tillgång till designmodulen kan även hämta in till exempel olika kolumner och spara det i olika fönster i Business Next. Så inga jättestora skillnader där, även om det även här är ett nytt gränssnitt som man jobbar i då. Kolumnnamn och tabeller heter också samma sak, vilket är bra att känna till. Här la jag in en bild på hur man navigerar i systemet. Det här skiljer sig lite åt från Visma Business där många av er är vana att man har ribbon längst upp i systemet där man kan navigera sig till exempel redovisning, försäljning, inköp och så vidare. I det här systemet så har man tillgång till en meny. Man har tillgång till de olika delarna i systemet och underliggande processer som man vill gå in i. Man kan även söka upp specifika fönster om det är så att man jobbar i väldigt många olika fönster och upplever det som att det är segt och behöver navigera sig mellan inköp, försäljning och hitta det man eftersöker. Då kan man söka upp det direkt och det tycker jag också underlättar för oss konsulter att vi i kundmiljöer kan gå in och söka på exakt de fönstren som ni refererar till om det är så att ni har byggt egna vyer. Även där väldigt stort lyft. Amanda, du får gå in på workflow. Ja, men bra. Jag ska först bara tillägga att ni får gärna ställa frågor i chatten och vi lyfter dem i slutet här. Så kommer vi lyfta frågorna och svara på dem så gott vi kan och hinner helt enkelt. Är det några frågor som blir kvar så tar vi vidare dem till efter då. Men så ni vet att om inte vi svarar här direkt så kommer vi försöka ta upp dem mot slutet av webbinariet. Workflow är ju en ny funktionalitet som kommer med Business Next och det är ju ersättaren till Document Center för er som använder det. Det är ett leverantörsfakturahanteringssystem som tillhör Visma Business. Och i Business Next så blir det alltså inte en egen applikation utan Workflow är in-app då, vilket innebär att det ligger som en vy i Business Next och så att allt blir liksom mer samlat helt enkelt. Vi har fortfarande auto-invoice som fakturorna kommer in ifrån, både som e-faktura, pdf och vi har även approval kvar då för attestflödet.
Så där kommer ni känna igen er, ni som har jobbat med det tidigare. Sen så tillkommer det AI, automatiseringsmöjligheter just kring workflow. Och då är det till exempel att man kan få bokföringsförslag utifrån hur bokföring har skett tidigare, så man tittar på historisk data och kommer med förslag på hur man kan sätta upp en ny regel som man kommer kunna använda framåt för att minska manuella hanteringen helt enkelt. Och även saknar fakturor, om det är så att det är regelbundna fakturor som brukar komma in och så saknar man en sån faktura, så kan man få en notis om det helt enkelt, att den saknas. Så det är exempel på AI-automatisering kring workflow. Och bara för att visa lite kort en bild över workflow, så är det som en vy här som heter inkommande dokument i Business Next, där vi har ett flöde där man kan följa fakturan, dels när den kommit in och att man ska skicka den på approvalflöde, attestflöde, där man sätter upp då olika flödesgrupper för att få iväg det på ett smidigt sätt då. Och där kan man sätta dels på leverantör eller på koddel. Kostnadsställen är vanligt att man använder till exempel. Och så kan man följa då i de här olika flikarna, så kan man följa då till exempel vem som har fakturan just nu för godkännande, så kan man se sån status direkt i systemet. Man kan sätta olika automatiknivåer beroende på hur man känner sig bekväm med systemet. Man kan börja på en lite mer manuell nivå och sen så kan man ju ha på mer automatisering, där man till exempel kan låta en faktura som inte har några avvikelser gå direkt på det här approval-flödet som man har satt upp. Och till exempel att man kan uppdatera direkt när godkännandet har gjorts då. Så kan man sätta på mer och mer automatik vartefter som man känner sig bekväm och tycker att det funkar bra. Har man mer frågor om workflow så är det något vi gärna tar möte kring, och även när det gäller andra saker. Så ta bara kontakt med någon av oss, kanske din konsult eller som du brukar ha kontakt med, så kan vi berätta mer om det här. Ja. Då kommer det en fråga till. Exakt, nu har ni fått höra lite av de fördelarna som finns, men av de fördelarna som finns, vilka är de främsta fördelarna med Business Next som just er verksamhet skulle gynnas av? Tror det ska gå bra och även fylla i svar på flera av de här, om det är så att det stämmer in flera av svarsalternativen på er verksamhet. Vi går vidare, Amanda. Ja, och något som är nytt med Business Next är ju också att det är en ny licensmodell, till skillnad från Visma Business då. Och vi går då från användare till användning. Så tidigare har licensen inneburit att man tar betalt för användare och olika moduler i systemet. Men nu går man till nyttjandet mer, att man tittar på transaktioner och har en transaktionskostnad och i grunden då ett grundpaket, ett baspris. Men att det tillkommer transaktionskostnader istället. Och det här grundpaketet då innehåller nästan i stort sett all funktionalitet. Obegränsat antal användare både i Business Next men också i de här kringsystemen som Filip var inne på, som ingår med One Stop Reporting som är rapporteringsverktyget, AutoPay för betalningar, AutoInvoice och så vidare. Så det är obegränsat antal användare helt enkelt. Men att det tillkommer då transaktionskostnader, och då är det till exempel för fakturor in och ut, betalningar in och ut, lagerförda ordrar. Och sen om man har någon extern applikation som skickar in verifikationer eller transaktioner i systemet. Och det här är något som vi tittar närmare på just specifikt för er, vad som gäller
när det finns ett intresse att göra ett migreringsprojekt då, helt enkelt, så kommer vi titta närmare hur det ser ut just hos er och svara på frågor då kring er miljö och vad ni kommer landa på i licensmodellen. Så då tänkte vi också gå in på hur ett migreringsprojekt går till, för det förstår vi finns ett intresse av att veta såklart. Och när man ser inför ett migreringsprojekt så brukar vi ha då ett informationsmöte, och det är ju olika behov där man kanske känner att man har en bra grund och har sett systemet och fått den här generella informationen innan, till exempel så här i webinars och sådär. Men känner man att man vill ha ett möte och se en demo, så är det ett första steg som vi brukar göra. Och sen så gör vi en processkartläggning där vi antingen då har ett möte kring era processer, era system, om ni har några integrationer och anpassningar som vi behöver ta hänsyn till. Och i vissa fall, om man har mer komplexa miljöer, så rekommenderar vi att ha en workshop eller en förstudie där vi sätter det här lite mer detaljerat då, så att man inte missar någonting som behöver komma med till Business Next. För det är ju någonting som man behöver se över just med anpassningar och integrationer framför allt där. Vi verifierar så att den funktionaliteten som ni behöver finns och är på plats idag. Det är vissa tekniska bitar som inte finns idag men som är under utveckling, så det är något vi följer och något vi identifierar och ser om det skulle vara något som saknas, som vi behöver vänta in, eller om man ska hantera det på något annat sätt. Och sen ger vi då en omfattning och ett estimat där vi dels från vår sida på Excitec ger ett estimat för projektet, vad vi tror vi kommer landa, och även får ett licenspaketskostnad då från Visma. Och sen initierar vi ett migreringsprojekt då. Och det här migreringsprojektet, genomförandet av det är väldigt likt ett uppgraderingsprojekt som jag nämnde tidigare. Det är att vi har ett uppstartsmöte där vi bestämmer kalenderplan när vi ska göra saker, vilka aktiviteter som ska ingå, vilka som ska vara med och så vidare. Och sen så gör vi en testmigrering, vilket innebär att vi migrerar upp all er data, alltså era register, historik, upp till en Business Next-miljö som ni har som en test under en period. Precis ni som är vanliga med uppgraderingar, så brukar vi ha en testmiljö där man kan testa av olika saker då i systemet som ni behöver och som ni använder. Så har ni det under en period som vi kommer överens om tillsammans, och samtidigt som ni parallellt då gör i vardagliga jobb i Visma Business under den här tiden. Och på vår sida, om det är några integrationer som behöver byggas om, för det är ju nytt från en uppgradering, så behöver vi ju mot Business Next bygga om integrationer om ni har det så att de pekar mot Business Next. Och om det är vissa anpassningar som vi behöver se över då, så gör vi det, konfigurerar vi det under den här testperioden. Ni är tester, vi har lite utbildning. Det är inte så, som jag nämnde tidigare, så stor insats på utbildningen, men visst, navigering och introduktion till systemet. Ska ni ha workflow så är ju det lite nytt som man behöver gå igenom. Och vi sätter en driftplan för att sedan gå i drift då, ett specifikt datum som vi bestämmer, och då gör vi en skarp migrering med datan för det datumet som ni har i Visma Business. Och från det datumet då, så kommer ni sedan att börja jobba i Business Next som är produktionsmiljö, och Visma Business kommer ni kunna ha kvar som en tittlicens om det är något som ni önskar under en period då. Men som sagt, historiken kommer ju med över, så det om man av någon annan anledning skulle behöva komma åt Visma Business. Och sen så avslutar vi med projektavslut. Ett möte där vi utvärderar hur projektet har gått och gör eventuell dokumentation där då för att avsluta projektet. Så det är inte alls i omfattning av ett nyimplementationsprojekt till ett nytt ERP, utan mer i omfattning av ett uppgraderingsprojekt, men att det tillkommer då
vissa delar som jag nämnde kring integrationer och att bygga om dem och anpassningar, men också anpassade vyer som ni har i Visma Business kommer inte med i migreringen, utan det är något som man behöver se över. Så ni får ett standarduppsätt med vyer i Business Next, och så behöver man se över igen då om man behöver anpassa om sina vyer igen och lägga till information och så vidare. Göra olika typer av urval, så behöver man göra om det i Business Next, för det är inget som följer med i migreringsverktyget. Amanda, jag tänkte bara flika in där lite. Det är också ett väldigt bra tillfälle för er som kund att när man går upp i Business Next och har gjort testmigreringen, när man börjar känna sig runt lite i systemet. Det projektet i sig gör ju egentligen att man kanske kan gå ifrån de väldigt specialbyggda vyerna som man har suttit i kanske i 10 år. Vissa kunder har väldigt mycket egenbyggda vyer och vissa vill även komma ifrån det. Då blir det en möjlighet att starta om lite på en ny kula, men också att man kan göra vissa anpassningar då för att det ändå ska funka relativt likt som man har haft det tidigare då. Tänkte också på det här med uppstartsmötet som du nämnde, Amanda. Det är också ett väldigt bra tillfälle om man har till exempel en uppgradering inplanerad här under hösten. Lyft den frågan gärna med den konsulten som håller i uppgraderingen och be om att få göra en processkartläggning där man har en kortare workshop. Då kan man ganska snabbt få en bild av ifall det kanske är läge istället för att byta till nya servrar och att man kanske går upp till Business Next då. Alternativt att man ska avvakta och så gör man ändå uppgraderingen och så kanske man sätter en plan vid ett senare tillfälle och går upp till Business Next då. Men det skadar inte att lyfta det i ett uppstartsmöte och kanske mejla en vecka innan uppstartsmötet så att den konsulten är lite förberedd på och kanske sätta en plan för det då. Jättebra tips, för det är ju redan nu så migrerar vi kunder och det är ett alternativ att se över vid när man ändå tänker uppgradera, om det passar sig att göra det redan nu eller om det är något man planerar in framåt, som du säger Filip. Så det är jättebra att tänka på. Ja. Vi hoppar vidare, va? Och då har vi en till fråga här då. Har ni integrationer mot andra system idag? Så har ni lite olika svarsalternativ. Yes. Vi går vidare. Nu har ni fått väldigt mycket information. Jag tänkte jag sammanfattar lite kort vad det är vi har pratat om. Vid det här laget vet ni ju att det är en molnbaserad variant av Visma Business. Även om det är ett nytt ERP-system så är det en väldigt hög igenkänningsfaktor med lite ny funktionalitet. Business Next blir då att man kan ha åtkomst till systemet oavsett vilken plats. Automatiska uppdateringar sker varje vecka från Visma, så ni som kunder kommer inte ha den här IT-skulden som man kanske har om man väntar med uppgraderingar där man inte har tillgång till senaste funktionaliteten eller så, utan man ligger alltid i den senaste versionen. Och det gör ju också att Visma säkerställer att systemet är uppdaterade med lagkrav och så vidare som kommer från myndigheter. Vi har ett kraftfullt både webb-API och sen är det också GraphQL som man kan nyttja för att bygga integrationer, och för er som inte vet vad integrationer är så är det att man kan skicka data mellan Visma Business till ett annat system eller vice versa. Det är ett säkert och tryggt system. Visma hanterar hela leveransen både när det kommer till ny funktionalitet som implementeras och även säkerheten.
när man som användare loggar in i systemet så är det tvåfaktorsautentisering som gäller för att komma åt dels hela portalen där ni kanske har Business Next och andra kringprodukter för att kunna komma in i systemet då. Mycket fokus på automation med AI kommer löpande från Visma där man kan automatisera en del manuella processer som är tidskrävande kanske idag då för er. Amanda var inne på till exempel redovisningsförslag där man kan få olika förslag då, med hjälp av maskininlärning och AI. Det blir också lite mer fokus på att hantera avvikelser istället för att hantera stora volymer av kanske repetitiva och återkommande uppgifter. Och där nyttjar man också AI för att fånga upp sådana avvikelser. Visma håller också på att utveckla ny funktionalitet, kommit en bra bit på vägen i Norge och kommer även implementera i Sverige där man kommer börja jobba med inköpsoptimering och väva in AI där då och få inköpsförslag baserat på historiska transaktioner. När det kommer till ekonomi och logistik så är ju Business Next fortsatt ett väldigt kraftfullt ERP. Det har både bredden men också ett stort djup i den funktionalitet som finns med avancerad ekonomifunktionalitet och logistik. Designmöjligheterna finns kvar vilket gör att det fortsatt är väldigt flexibelt system och det är en beprövad datamodell som bygger på Visma Business som har funnits i ganska många år. Det är också skalbart, förutsägbart, man betalar för det man nyttjar. Yes, tänkte vi kan ägna lite tid åt att besvara de frågorna som har kommit in i chatten här nu. Det har ju kommit in en del olika frågor. Ja, jättebra. Vi har fått lite frågor. Dels Jasmine frågade lite kring chattbotten om det går att använda den på engelska. Och det går ju att ställa frågor på engelska och andra språk som den då kan översätta. Och den här chattbotten, den kommer egentligen bli vassare och vassare kan man säga. Ju mer den används helt enkelt. Just kring att svara på frågor. Men just översättning finns i den här AI-tjänsten. Och sen hade vi en fråga också kring försäljningsfönster eller för fönster över fönster över under en implementation eller måste man göra om alla fönster. Så det var jag inne på där, just att man har ett standarduppsätt då, som man får tillgång till och sen så får man anpassa dem igen då. Men ett bra sätt kanske att se över att rensa fönster som man inte längre vill använda så att det blir en liten nystart helt enkelt. Ja. Sen hade vi en fråga där från Maximilian gällande läsning av tabeller. Gör det direkt mot databasen idag. Nu måste jag låsa mig till vad jag kan läsa via API-et. Generellt har ju API-et all data som finns i databasen, men om det är någon specifik utläsning som man gör idag så skulle jag säga att vi verifierar gärna det tillsammans med dig under uppstarten egentligen. Så att man kan göra det på samma sätt som görs idag. Eller kanske inte på samma sätt, men att man kan åstadkomma det man vill åstadkomma på ett annat sätt då genom API-et. Ja. Men det vi pratar gärna mer om det också, liksom om det är något specifikt då, som sagt. Vi har Annika frågar, de har idag Medius och kan Workflow ersätta det? Jag skulle säga att Medius har ju viss funktionalitet som inte finns med Workflow, så man kanske behöver se över lite vad det man behöver kring ordermatch och radläsning och så där kring tolkning och så vidare. Så det finns vissa fördelar med Medius som man kanske vill använda som inte per idag i alla fall finns i
workflow. Men det är ett tillfälle att se på workflow, absolut. Och se om det kan stötta där man behöver. Så fick vi en fråga från Torleif. Så om jag fakturerar fel och måste skicka en kredit, vad får jag betala för det? Så det är alltså kring licenskostnader på transaktionerna där. Nu har ju Visma, vi har ju fått informationen från Visma vilka typer av transaktioner man tar betalt för helt enkelt. Och så har ju de en uträkning på det. Om kreditar på något sätt filtreras bort är jag inte helt säker på. Men när det kommer till att ni vill gå upp så kan vi ju ta sådana specifika frågor kring om ni har mycket transaktioner på olika håll, vad det kommer innebära för er verksamhet och vad ni kommer behöva betala för helt enkelt i transaktionsväg. Men vi kanske måste runda av och så får vi svara på frågorna som har kommit in här, eller vad tror du? Ja, vi som har pratat idag heter Filip Haak och Amanda Hansson. Stort tack för att ni lyssnade, och ni finner våra e-postadresser här nedan där ni kan ta en skärmdump, alternativt kontakta supporten på den vanliga supportmailen då. Stort tack!